flygvapenmuseum. Vi befinner oss i utställningen Om kriget kommer, som handlar om kalla kriget. Och idag så tänkte jag prata om värnplikt under kalla kriget. Vi har haft allmän värnplikt i Sverige sedan 1901, men under kalla kriget så kom den att förändras en hel del. Under 50-talet så var beredskapen hög, och det hade den varit ända sedan andra världskriget. Det här var någonting som höll i sig. Och det rustades mycket, köptes mycket nytt material och det satsades mycket på flygvapnet. Även under 60-talet var beredskapen hög. Och 1964 så brukar man säga att Sverige hade sin högsta beredskap. Då man kunde mobilisera 800 000 man och vi hade ett av världens största flygvapen med över 1000 stridsflygplan. Och under 50- och 60-talet så gjorde ungefär 50 000 personer lumpen, som det också kallas. Under 70-talet så skedde en hel del nedskärningar inom försvaret. Men trots det här så var det fortfarande många som gjorde sin värnplikt. Att vägra mönstra eller att vägra göra sin militära grundutbildning innebar fängelsestraff. 1980 så var flygflottiljen F-16 i Uppsala först med att ta in kvinnliga värnpliktiga. Och 1989, samma år som Berlinmuren föll, så blev det möjligt för kvinnor att ha alla positioner inom försvaret. Och efter kalla kriget då, när det inte var lika mycket konflikter och oroligheter i världen, så avskaffar man så småningom värnplikten. 2009 tas ett beslut i Sveriges riksdag på att göra värnplikten vilande. Men 2017 så kommer ett nytt regeringsbeslut om att värnplikten ska återinföras. Men nu är den könsneutral. Så sedan 2018 så ska både kvinnor och män genomföra mönstring. Och det här gäller för de som är födda 1999 och framåt. I de här hörlurarna som finns här inne i utställningen så finns det intervjuer med personer som genomförde sin värnplikt under kalla kriget. Och vi ska avsluta det här klippet med att lyssna på en av de här personerna. För långt hår och för det var liksom det här, vet du, det här var ju Beatles-håret hängde ju kvar, va? Så det där var ett dilemma. Jag vet inte om man tvångsklippte någon, men det kunde vara en sån där anmärkning, minns jag, på de här dags att klippa eller sådär. Men det skulle liksom, det skulle petas, va? Och det ingick i ritualen på något sätt. Så hade han gått igenom alla killar och det var godkänt, hade han inte gjort sitt jobb, alltså. Och sen hade han ju vissa ritualer, om det var i samband med morgonuppställningen eller om det var någon annan tid på dagen. Och då kan man ju börja fundera på vad som händer. Då skulle vi marschera på kaserngården och marschmusik ur högtalare. Och han stod liksom i mitten i vakt och tittade på sina soldater, huruvida vi nu var soldater. Klart, hade vi blivit krig hade vi fått tryckt in antagligen, för vi hade ju lärt oss med k-pistar och sådana grejer. Men kanske inte i frontlinjen precis.